nå har du sett meg inn I veteranbussen, Ola Sigmund. Kan du se litt om den? Da kan jeg nå fortelle at det noe ord man har bygd på den her. I 1963. Ja vel. Da var han bygd inn i Svøyman og Torstein Alstad et mobilforretning. Han bygde fem busser til Torstein Alstad. Og da det bygget nummer fire. Jaha. Da det. Så det var bussproduksjon altså? Ja, han produserte busser. Ja. Han sendte to mann til Repstad karosserifabrikkene på Sørlandet. Han Karsten Åsen og Tarald Toven. Jaha. Og det fikk liksom grunn lære hvor jeg bygde opp en buss. Da skulle lære faget da, på en måte? Lære faget. Ja. Og så... For jeg var mekaniker. Ja, da arbeidde man noe til å stå noe. Så der var bilverste, både for, ja, for bilag eller Eisvåg Auto? Ja, og så han og agentur på Scania Vabis. Ja, det fikk han vel etter hvert. Det han er da, når han kjøpte seg her, sjassia. Ja. Ja. Og nå her er høyre ratta. Ja, hva er grunnen til det? Ikke, hva er politisk? Det ikke politisk, men det var et problem den tiden. Det var venstremann her, så det fikk seg ikke det stemme. Nei, det kunne ikke stemme det. Men det, problemet var med Alstad da, at det var lite sjassi å få kjøpe i Sverige. Ja, for på den tida, så var det venstre kjære. Det var så tunne kjære på gårdesiden, det som jeg bruker seg. Ja. Det forsvarten bygd høyre ratta og venstre ratta sjassi. Og Nålstad, to høyre ratta Scania, to høyre ratta Volvo lastebusser. Ja. Det forsvarten. Var det høyre ratta og venstre ratta på oss som skulle kjøre da? I huset så lurte hun at det kom sjassi på noen som var hentet i det. Å ja, jeg var nå til Oslo og hentet i det. Ja, da huset satt så godt i innkledd. Ja, noe skikkelig. Ventekjeldre seg ned for. Ja, men vi satt på en trekasse, det var ikke førerstolen heller. For oftest var det en kjettingkasse vi satt på når vi kjører sjassi hjem da. Du sa det var det fem eller var seks busser? Fem busser. Og så en kombinert bil, den to. Den ene bussen var kjørt til Finnmark. Jaha. Og de fire andre gikk nok til Eisvåg. Det var 689 og 20. 681 og 30. Det er noe her. T681. Ja. For det du snakket om noe om bilnummeret. Ja, da får vi ha... I gamle dager så hadde vi navn på bussen, vet du. Ja. Da var det Bollin og Daimonten og Sisun og Stekjern og... Kan du se litt så færre bilene og altså, komme inn på her? Bollin, hva for retten det? Det var en liten buss, det. Den var noe som så ut som en bolle. Ja, var det sånn avrundet i formen? Ja, var, ja, ja. Både, både frem og bak, ja, så... med snute på det. Ja. Og Daimonten, det var med en, med tvær, frem og bak. Ja. Og den var umulig for meg mest å kjøre, for det var i motorkasse. Ingen av. Men det var greit nok, men girstolene stod atta i motorkassen. Åh! Så når jeg satt og kjører i, så måtte jeg gå til førerstolen for å gire. Den hadde ikke hatt i girkassen, hatt i girstolene. Ja vel. Så var det Sisun, det var han kjørte en fin buss. Ja, hva? Med snutte på, han brann opp. Når det brann med Alstad på Verstia. Ja, Verstia og Alstad, det brann på... Ja, da var vi 60 år, ja. Ja, på, tidlig på 60-tallet, var det ikke? Ja, jeg tror det. Ja. Men for å komme tilbake igjen til karrieren din, du begynte med Alstad i... 1956, i mai 1960. 56 begynte jeg. Ja, da hette jeg Eisvåg Auto. Da var det Eisvåg Auto. Da var du født i 39, så da var du... 17 år, ja. 17 år, ja. Ja. Og da kunne du ikke begynne så sjåfører, vil jeg tro? Nei, jeg har ikke hørt kort. For jeg ble ansatt som spannlepper, det hette noen bilmedhjelper.
Bilmedhjelper og spannlemper, det var noe... Det var det som var titelen. Mm. Så det var spannlemping, det gikk på en kan god stund. Kan du fortelle litt, for det er jo ikke alle til oss som har opplevd det akkurat. Det var så vidt da. Det var i alle fall tungarbeid. Alvorlig tungarbeid. Ja, for det du gjorde var å kjære mille og garene og plukke opp... Ja, plukke opp mjøkspann, og det var noe rundt inn fra Eishøya på Eiser og over garene og baksiden, og så helt på Bursalsen. Og det var mille 200-300 mjøkspann. Mille 200-300 mjøkspann? Ja. Med mjøk. Ja, og det var fra hva størrelse på? Men det var størrelsen da, du vet. Til å begynne med så var det åpne lastebiler. Og en mjøkspann så var den 50-60 liter, stod ned på Riksveien. På en mjøkramp? Det var ikke mjøkramp her. Å, var ikke det der? Nei, det stod bare ned på veien. Så du måtte løfte opp i veien? Ja, hvor jeg greide å få den mjøkspannen over, for Håkon, jeg har vant med. Håkon var omtrent lasteplaten. Ja. Og den måtte opp 50-60 kilo da, oppå. Lastebilplaten. Og Lene, det var ikke hjelper. Ja, det var ikke hjelper. Sjåføren satt inn i bilen, ja. Ja, når jeg var lemper, sjåføren satt inn i bilen. Men så ble det noe påbud at det ble noe mye krampa da. Ja, så da... Bære og bære. Da brukte han pålegg om å... Vi gjorde mye krampa, ja. Så, og det ble på samme høgdenivå, så... Så syder inn på godsrute som han var da. Ja. For det har vært etter hvert innbygd godsrute og ikke åpne. Nei, det har vært innbygd det, ja. Da kjærer du startet tidlig om morgenen, da? Ja. Hvis du tar ute en dag, for eksempel. Ja, vi stilte den opp i 6 om morgenen, og da begynner jeg å ta runden rundt hele bygda. Og så ikke bare det, men spanning, det måtte stilles i tur og orden. Etter nummer, det var nummerert. Det var nummer på alle spanning? Ja. Ja. Og det måtte leveres på meieriet inn, ei og ei etter nummer da. Og meieriet, det var på Molde? Ja. Og der var, sette vi spanning på banen, og så gikk et transportbanen, så gikk inn, og så ble det tømt. Mjøkja. Ja, og så Spania skulle varme hemmet da? Ja. Så måtte Spania hemmet, og der måtte vi stuve inn spanning. Etter nummer, for vi skulle ha det uttatt til bilen, vet du. Ja, ja. Så vi kunne ikke give deg høy. Så jeg kan kvarte et spar nummer enda. Kan du gi meg et, kan du teste det? Ja, kan du gjøre det. Så er det bare en kunde i nesset. Ja, skal vi se noe. Så, ja. Ja, men Anders Bryssel, for eksempel. Eller 170. Og inn på Eiseren, han var inne på... En Jomstad, han eller 74. For eksempel. Og på Tova, for eksempel. Knut Tova, det var 1172. Magnus Morvold, 1212. Og, ja. Og Kleinberg, 1147. Ut på Liktusjord, så 1101. Jeg husker ikke... Jeg er imponert, altså. Du kan ikke kontrollere at det er sant her. Ja, kanskje. Se på mjøkspanning. Ja, for det er særlig mjøkspanning. Nå er det mer som klenodium. Ja, det er det. Ja. Brukt, ja. Ja, men ta jobben så spannlemper. Ja. Og det, hvor lenge var det du holdt på så det? Nei, jeg begynte å kjøre selv, og jeg fikk noe førerkort når jeg var 18 da. Ja. Og da var det 18-årsgrense for... Ja, for godstransport, ja. Og da hamna jeg på godsrute, og da var det noe... Per Johan Omsorg satt bilmedhjelper, og Olav Kvenberg, Olav Røen. Søndagsrute, og det første. Så hamna jeg på... Startet nå på Ålesundsrute, det var en annen sted. Ja, for å ta rutenettet, så kjører jeg, altså Eisvåg Auto, kjører jeg da fra Molde til, har ruta fra Molde til... På søndag. Ja, først var det til Øksendalen. Ja. Eller først var det inn på Eisøren. På Eisøra. Hos Eisøra, ja, og så var jeg inn på Øksendalsjøra. Øksendalen, og så var det da vei over Svinberg i Norge begynte. Ja. Og da begynte vi i Molde og hadde vært der, og så ble det med alle samvirkelag. Samvirkelag i Molde.
Ja, och Granlia, där var avdelning. Och så var det på Kläve och Istad. Och så kom man in över här, SO, in i Öreslund, Västern. Ja. Och så körde man om Ångvika, Tengvall, Torjulvågen. På avdelning av... Tog färger över från Ångvika till Tengvall. Ja. Ja, och så började man ha till Torjulvågen, ja, och Tengvall. Och fortsatte här på Sundarskära. Uppehåll till Gröa och Göra. Far, men det var lite rutekorv till att komma hem på en kväll. Nej, det var inte nog dagen jag var sådär. 8-9 var lön. Men busschaufför är ju några år, kör du den buss? Ja, jag stängde i graderna då inte kvar. Så det var, lite, var det lite hierarki bland ansatte? Det brukade nog vara lite konkurrens där, men... Så det gick nog så länge att du körde buss för du kom fort över. Man slog på laus på passagerar. På buss, ja. Ja, hur är det bagage? Det var 80 det. Ja, ja. Bagagerum 80, det är inte länge. Nu är det onde bussar. Ja. Det var ju rent praktiskt. Ska ha med cykel och något då? Ja, här var det. Jag ser mycket förklart om det att med bussen här gick med mjöktank. Jag kan ju säga lite om det. Mjöktank. Du häktade på en mjölktank eller? Det var en stöpphangare här med träckrok på en 2000 liters tank. Liten tank. Ja. Tohjuling. Och den drog du och rätt upp? Den körde mig från Sundala till Molle med mjölk. En flöte var det. Flöte från mejerian på Sundala till, ja, till Molle. Molle? Ja. Och den hängde åt dig här. Som är rumpa. Ja, han var en halv meter smalare än bussen, så man såg en ålder. Och du såg en inte? Såg en inte. Nej, så ni spelade och kör upp. Men också med såg en, det var några råbrott med Svinberget. För då funn som en kattarumpa åt dig. För det var inte bremsen på dig. Ja, så du kunde, det var lite skummelt att möta oss då? Klart det. Att det gick om, det förstår jag inte. Och det argat så var det att man var bara halvfull när tanken så skvalp han, vet du. Ja, ja. Och då var det ändå mer bevegelse. Ja, passagerarna när man stod bruklös. När det kom till målet. Ja. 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 Och ryggen var det korrekt då? Det var hopplöst, för du såg ju att han snudde sig med ett kort drag bara. Och han snudde sig tvärt när du ryggade man då. Ja. Så ljuset på mig i reva, nu körde smalt. Och kom och satt i här då. Där du tror det var en Jan Bugge så fick den vissa idén att den stack ett kosteskaft in i draget här. Jaha. Så kosten stack ut och så riggade mig till kostarna. Åja. För då såg man att händerna var bäran. Enkla tiotal, men med virka. Virka gjorde det, ja. Men hur var vägen till att börja med? Nej, till att börja med att det var nu grusvägar och hållåt. Ja, 56-tal du startade. Ja, då var man nu våran så var det nu telelösning. Ja. Man har ox i bilar för att höga äne för att lägga ner i vän så man kom oss över sommarhåll. Kvart ur det när det var glatt och Svinberget så var det stoppet på Öxnöl och läggs under bussen och hoppade kättingar för mig på råver. Ja, kan du säga lite grann om det här Svinberget och berökta och folk som växer på dag vart man kör vän i Kekertunnel med Lösendalen och Öxnöl? Det var en skickelig klyving med och dålig väg. Ja. Och isras och stenras och jag har fått is, fick nog isras genom bussen och jag. Ja. Det kom ner för uppe i berget och stora istappar, vet du, och så träffade jag. Jag hade tre glasrutor på ena sidan, vet du, krasade. Så bussen passagerade, man var ju fullt av glasbitar, men det var inte skadade. Nej. Men det var nog smala när man var uppe där, bara om mötes. Man hade ju en trailer uppe där med buss. Nej, det var inte råd. Nej. Det var till att rygga. Till att rygga, ja. Likans fick du stopp så man skulle nog tala just att du hade inte kättingar så var det nog illa ute. Ja. Och jag upplevde nog en par gånger att det var så smalt att jag pressade ut murkanten med hjulet på bussen. En gång jag kom in över där, inom Balsnäs, och då
såg vi lysa på en personbil längre in i. Utan rörsgrädd. Tänkte, ska man stoppa den ungefär? Det var inte passering åt du för personbil. Nej. Så vi tänkte, jag stoppade och väntade tills den kom in. Och plus eller så kom lysa väg där. Tänkte, den världen var det då sa bilar. Så var satten jag lite här i, men så tänkte jag måna vara kär innover. Då hade det kommit ner en stor stäm till berget och träffat personbilen fram på snutin. Och släde lika där, framhjulet låg ut i vinkeln. Där kartongen var någon stäm, jag vet inte det, men jag träffat akkurat inåt frontruten och släde personbilen här nere i vän. Ja. Den kom upp i huvuden i korstan. Ja. För det hela andra, en liten dramatisk upplevelse så i huset för oss här i år har du kört det. Ja, det är många, mängdervis, men det är lite dramatiskt. Når vi funnet Svinberget uten brems, och det var nog inte kvart. Du körde ner Svinberget? Ja, jag får ner, jag kör ner. Ja, från... Jag kom från Sundala med sockerdas på en krigsstorts lastbil. Vi kom på toppen på Svinberga då, där det begynner att gå ner mot Öppsnörn. Då skulle jag träffa och bremsa och gira ner. I lavare gir. Nej, fanns det inte bremsa. Vi var kommit så långt över kanten att någon på väg ner över bilen. Det var inte på valg. Det var inte valg, det var inte chans. Så det enaste jag hade var att sätta och styra och vänta på att det inte trätte bil. När jag nog. Men det hade inte varit passering. Så jag satt bara och väntade på att köra bilen upp i berget då. Ja. På bergvägen. Utgiftsmulig. Så det var lite runt själv. Men det gick bra. Heldigvis så träffade jag inte någon. Nej. Och det gick gott, ja. Men då var jag tämmande själv när jag kom ner på Öppsnörn. Så du körde med bilen så var krigens dagar ganska länge? Ja, det var med. Hur var det med när du har den här mjöktanken, den här flötevognen och hänga i natten där nu? Gick han när de var helt full då, men då bara har de så skvalpa och så var det, vet du. Ja, ja. Gick nog släk hela tiden. Bussen? Bussen, ja. Alle passasjerene satt nå der og bekka. Ja, men. Naboen min, en Sigfrid Strand, han pendlet nå fast på Aluminiumsverket, ja. Åja. Oh, han brukte å renge av kvelden. Er det mjøktank i morgen? Ja. Ja, vel, sånn. Det må jeg ha på med duble bruksel, da. Det er en sånn brukløs. Bussjåføryrke i Eisvøya, og i Nesset for så vidt, da er det noe... Det var en ganske stor yrkesgruppe. Det var den 50... Ansatte. Ja. Mange av dem var bussjåfører og sjåfører. Ja, det var noe eliten og liksom så var... Den gamleste så var på buss. Kan du nevne noen av sånne kollegaene dine? Det som var med å hente denne bussen her, det var noe... Gammel karra, som jeg sa. Ja, så det var, for å ta det av, det var en gruppe med sjåfører, så... Vi kjøpte opp med bussen min, og bussen er også sært ute i Stavika for å bruke den til hestetransport. Åja, ute i forening? Ja. Ja. Det var den, ja. Men der var den standen i 15 år, og så var det en gjeng med gamle bussjåfører som ble enige om at vi skulle stå og kjøpe natt. Det var en hel jobb det å restaurere. Da restaurerte man, ja, med skruene karen skruet i taket. Jeg rekna ut da at vi har ca. 1000 dunnestimer. Og da var den i originalstand og enleggstand at den kunne slippes ut på... Ja, det var nedgodkjent og med naturbildeivet. Ja, på den. Gjennom Ørelinja. Og så fikk jeg til en kontrakt med kulturkontoret i Nesset. Måtte jeg kjøre turer innen Nesset kommune. Jaha.
Men man sa här. Ja. Då. Mm. Hur är det framtiden för den här bussen här nu då? Nej, man är enig att vi ska nog prova att ordna ett nytt sällskap åt nu. Ja. Nya chaufför, det är inte fler än ni än de gamla karl. Nej. Så köpte ni, ja. Så den blir nog satt på värnat. Ja, så nu är den klar för en ny EU-godkänning. Ja. Ja, den ja. Mm. Hoppa med. För tid var det på att begynte man här restaureringsjobben och fick det? 1790 var det var man köpte. 1790, ja. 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 Så det är bara 20 år sedan. Ja. Ja. Det var några ivriga karlar som var inne på jämt och sånt. Ja. Så var ni så disponerade för det mesta då. Ja. Och så körde med gratis och så det som jag tog in. Det gick på en konto och bussa. Ja, okej. Okay. Mm. Så man blir övergodkänd nu, alltså är det fortsatt möjligt att få leje? Ja då. Ja. Men hur det var, hur var arbetsvillkoren och hur var marknaden? För att säga det på en lite modern måte, var det tio då, det var nedgångstider? Ja, det var det. Perioder med nedgångstider? Det var det, för i vårt nu bort det en nedgångstid. För med Nålstad så var det dåligt. En, två, tre år. Och då spore Nålstad om vi vill ta permission. Vi måste permittera två stycken. Jaha. Som chaufförer. Jag gick det och köpte ansiennitet. Nej, det var inte det då, för Nålstad var ju renårig. Fyra egentligen spore om jag ville, och en Harald Bugge. Om vi ville pensionera oss, eller... Inte pensionera, permittera. Men permittera, ja. Frivillig. Ja. För mig var ungkara, men har inte fått familjen då. Ja. Då har nog fästna i 60. Ja. Och det var något som jag gjorde då. Ja, så, och det var hänsyn till familjefolk som... Ja, det andra var familjefolk till nyhjälte, många då. Ja. Mm. Så var det någon avstånd, men han fick till släckat med, så inte var det då. Ja, du gick med på det? Ja. Och hur får du han då? Då får jag till Rövsson gruvor. Men du begynte i gruvor, så gruvarbetar jag? Jag begynte i gruven, så gruvarbetar jag, diamantpåring. Men diamantpåring, sa du, var det diamantpåring på Rövsson? På Rövsson, ja, det var ja, malmlätning som är bara inne i fjällen. Åja. Oh, mm-hmm. Det var det, så var det nog sant upp till Finnmark. Oh, ja, Stjärnöja. Stjärnöja. Det var en nefelin. Ja. Med borrätten. Så jag var där i fyra, nej, sex månader. Ja, men, så det var en Nefelin var en del på Spikarverk. Ja, det var Kristiania Spikarverk som drev det firman. Ja. Och på Stenen. Så jag var nog ansatt i en Rövsson gruvor som varit utlånt för att lära upp finmarkningar till och diamant på det. Ja. Men du var där uppe en period och så arbetade du nere i gruven. Ja, så diamantboring, ja. En malmlätning, ja. Det var malmlätning nere i gruven, ja. Ja. För det har ju lite erfaring från förr i Göntemann Hållstad. Ja, va? Det var konfirmat när jag var hjälpig ute uppe i Hemdalen på diamantboring. Åh, oh. Så jag är uppe i Hemdalen uppe i... Uppe på malmfältet, ja. Där. För det är samma fält, det går ut och... Ja, det är samma malmår och så ja. Kan från Rausan och går helt till Sjöholt, det där var det förhört. Ja. De som är... Vart borra upp på Hemdala, ja, det var Lars Dion och Tomren som var chefen för borringen där. Ja. Men den perioden du arbetade i gruven, för länge var det en natt att du var busschaufför, eller så permitterad som busschaufför? Nej, jag var två år. Två år, ja. Ja. Så fick jag gönna på att man Nålstad. Ja. För det var det bara att starta upp att och köra. Mm. Så jag är bodd på Riksvägen. Ja. Så du startade i 56 och hur tid slutade du? Slutet på 90-talet. Ja. Var nära 40 år i alla fall. Ja, men då Ola Sigmund, jag kom ut på Kvänberget. Man är inte lust att släppa busshistoria och yrkeslivet vet, i Säg så gott då. Ja. För du har ju en annan historia, för du har ett så långt liv att de rattar.
fryktelig. Jeg har ikke vunnet og fortalt om jeg hilt på en veke, men... Ja, men må komme med noen. Ja, det var kjøling transport egentlig, når det er hygienisk, da, vil jeg si. For vi kjører noe all matvare og alt, det var noe stua inn i bilen. Jaha. Nei. Og Alstad fikk noen konsesjon på å kjøre høno fra Molde på søndag. Høno? Ja, levende høno. Levende høno? Ja, for det var fjørslakterien på søndagsjøen. Jaha. Og der måtte vi ha med transporten på alle, der måtte vi samt levende. Ja. I store trekasser. Og du kan tenke deg den lukten i bilen, det var noe på sommer og sånn. Det var noe helt godt, men over natta, han satte fra oss bilene i Eisvøya, så jeg stod der til i morgen og kjørte forbi her på søndagen. På hønen, opp i? Opp i bilen. Opp i bilen, ja. Ja. Og det var ikke bare hønen man transporterte, det var noen smågriser og alt mulig levende dyr. Ja. I lag med matvare og brød og frukt og alt mulig. Ja. Så var jeg i bilen. Men da kom jeg om morgenen og skulle ha opp bakdøra på bilen. Da hadde jeg fôr opp en kasse med, eller ikke på en kasse, og hønene fôr ut. Til, inn i bilen. Og når jeg hadde opp der inne, så var det så det haglet med høner rundt hevnen min. Jeg fôr ut i bilen. Oppe i Haines Hårberg, så var jeg rett over, og var ut med en annen sted. Og Bjørnfange sa det var ikke enkelt. Jeg tenkte jeg måtte nå varske sjefen selv da, for han får en innhjøpning på torsken. Og så skulle man prøve å fange hønene, men da var det ikke råd, så sendte de, det finne bare kjøre til Ola Syngen, så var han opp til Søderi. Og da fortalte han det at han får dulle med, det var noe bruk ingen skal ut hønene med sånn røpte oppi Agås Harberg. Det var så ømse å tildrage seg. Ja, det var så ømse. Men Ola Syngmund, et langt liv at de ratte, men bilinteresse er noe ikke vi har her. Den hit ikke vi har, for jeg har vært noe interessert i veteranbiler. Ja. Så vi er samlet og hilt på makka litt med gamle veteranbiler. Så vi er noen par stykker nå her. Ja, det er jo, ja. Det er en Hillman. En Hillman 1955-modell. Hillman Mings. Ja, Hillman Mings Saloon her. Ja, ja. Artig og interessant tildragelse her. Ja, det er... I hvert fall historikk. Historikk var det, ja, for det var noen... Lysbakken het med Høyesterett som var advokat som bodde i Oslo. Han brukte denne Hillman den neste bare til å kjøre hit i en dag hit. Fjellet. Ja, det er hytte på fjellet på Gara her. Ja, Gara her. Og når Hillmannen kom nå hit, på regneste sommer da. Og så sa jeg nå det en gang da, at om du en gang særen skal særen, så er Sofie vel kjøpen i. Og det, til slutt så var den så gammel, det var ikke kjøpt mer, og da fikk jeg overta Hillmannen. Men Lysbakken, er det noe slektskap med han leder for... Ja, han er Lysbakken her, han Lysbakken. Blir noe... Han Audun, han blir vår far... Bestefar. Bestefar, altså Audun, ja. Lysbakken. Ja. For han Lysbakken, han sånn, så heter Sigurd, og Sigurd... Og er far oss Audun Lysbakken. Ja, ok. Så jeg nå opplever at renn Audun Lysbakken over Måsvatne fakebrettet vi. Ja vel. Men tilbake igjen til denne Hillman, Ola. Ja. Den har du hatt i alle dager. Ja. Den kan jeg ikke vare på, slik som er original. Den er helt original. Den er ikke restaurert i hele tatt. Nei. For en Lysbakken, det var virkelig en oppegående bil når vi fikk en tinmann i Lysbakken. Så han hadde ikke gått vare på? Helt sikkert, for han sette den inn på lagring. Og høsten var vinterlagring, kaller han den. Ja, ja. Og så tog den ut av våren.
Ja. Och då var det ju normalt för här det bakom med ettersyn på den här himlen. Och så har du en närsa, sa du. Ja. Kan du säga lite om den? Närsen, där är det lite av en historia. Ja, där är det mycket historia. För det var Otterd sjukhus, Otterd asylen registrerat på. Och därför jag köpte den fylket och det var att den tiden så var det läga, överläga, det kärre. För patienten på Otterd, det var många som var utsatt på garor runt om i fylket. Ja. Och där skulle jag kontrollera om det hade gått. Ja. Och då kärre de med privatchaufför, överlägen, importör och kontrollera att det gick bra. Och stansmässigt schysst, för det var ja, en stadsbil. Närsen där, han var så dyr att han var eget fylkesting för att avgöra om de skulle köpa en fylket. Ja, för det så dyr var han. Och så, jag var tidigare på, det har det 30 år. Då. 1931 var han registrerad. Ja, okej. Okay. Och så gick han upp på Otterd sjukhus här till sin 1954 när han kom. Och så var den särt åt gästestova i Mulle. Jaha. Och där köpte den för att köra turister och på Arjen. Så körde den en par år där och så var den särt åt en som heter Knut Ondal ute i Arosa. Och det för att de fick till den närsen, det var faktiskt då det att den Knut Ondal där han var uppsynsman för ett firma i Mulle. Och där byggde när på Stjärnhäll när jag var där. Åh oh, ja, jag är Kristi Uppsala. Kristi Uppsala, ja. Var så ja, ja. Och han var uppsynsmål för det. Arslek, ja. Ja, och då fick man veta att man nästan stod lagrad ute i Frenå. Ja. Så i sådana blev jag åt mig att visst en gång ska särn som man visar med. Här står en gott lagrad Ola Sigmund bland jurnissa och jurnissa och plänkläppar. Ja, men du är en försvarlig och gott lagrad här och snart ska du väl ha den ut här för säsongen. Ja, för här är det äkta oxehud. Och en kung Håkon och ett kärkman och fru Gärsätt att det ut i föreningen en gång i tiden och förtalte att de måtte lägga plysch på C288. Ah, ja, det kom Håkon, han har varit passagerare alltså. Ja, för att han var på besök och utvidgade, nej, invigde en ny jord ut på. Ja. Ut i byen, ut på Frenå. Så det var ett storstilt uppdörtningsprojekt. Ja. Ja. Och så var han kört från Molle och in på Eiser och den hvor det var. Och massa bilar här och så fortsatte han till uppe i Värdalen och öppnade ett nydörkningsprojekt där. Ja. Så här var en artig en åndal där. Han punkterte på Sabina en gång och kom från Molle. Och så skulle han hitta ett däck. Så en Jonas Åre sa en bilförrättning där att man Molle älven. Men det är ju kör upp ett träning. Så sände han att du kan få köpa en hel närs. Och det gjorde han. Åh! För att få ett nytt hjul då. Så du köpte en närs till? Ja. Och när vi fick dina här ute i träning så visste det sig att man har lagrat. Så här uppe. Åh, så uppe här är det reserven. Ja, det här ligger till motorn. Större. Och den. Det var 1929 närs. Åh! Och vi täckte man alltihop så där måste så många på det här, det är ramor. På den närsen så. Som fick vi. Ja, jag ska prova att få ut Hillman, Ola Sigmund. Ja. Och starta med en gång. Jag står till att vänta där. Thank you.
god bensin då. Det är hamnlystaken i Oslo. De tog med sig. Jag har satt den parketten. Ja, den var inte dum. Nej, den var inte dum. Det kanske. Men när byggningen jag den, det var en liten historia jag vill förtälla att man gjorde det när de tog över garnet på här, så var det inte byggt. Ålderfar inne? Ålderfar. Han hette Ola, så sa. Ja. Det var inte byggning här då. Det var löe, men inte hus. Och så skulle det bli en ny byggning då. Så var det inte tolle på gara här, men man köpte en skogtägg bort på Brakstad i Ångekin. Jaha. Och så begynte man att hugga tolle ej och ej kärren. Över fjället med häst och ner i Hemdalen. Och loftade upp en byggning här. Färdigt arbete. Jag såg galen. Och tänker man här, hur långt är det mot in till Brakstad? Och nu går det en mil. Ja, det är det nog säkert. Ja. Och då... På väntra då? Ja. Och då lade han som sagt upp byggningen. Ja, men när de var mest färdig då, det var en block. Så tog ni upp byggningen och körde ner till skyn och särt mot det Holland. Och så fick han så mycket pengar att man kunde begynna. Och... Särskilt till Holland? Ja, det var det. Särskilt mycket. Ja, det var mycket det var... historiskt sett. Så var mycket tömmer från Romsdal. Ja, det var nog för exempel garn här. Någon, jag drev nog sågbrutna i Kvinnväg. Ja. Och där huset nog bäst var att det ankrade upp stora holländska båtar. För det här skar plank på Sajin. Ja. Mm. Och det vet jag till Holland. Jag sa det att Amsterdam byggde upp på norsk eller romsdals ja. Och nordnorsk tömmer. Ja. Men efter att det varit skärt åt holländare när upprinneliga stugor, vad begynte man då? Då begynte man att lafta ner, begynte att köra ett hållat ifrån. Nej, det tror jag. Du har inte trott att det är möjligt. Så var nog livsmot i alla fall. Ja, livsmot var nog en helt annan förhåll till tiden, det med säkert. Ja. Men vad är du starten på barsträppen då? Ja, kan du göra det? Egentligen har vi tog över med i år sedan 1974. Ja, för då var det gift av för i... 68. Nej, 66. 66. Mm. Ja, för då fick inte en skicklig barkärring. Ja. Ja. Och då får du på med kärlkvällarna. Ja, på Storgårdsåsen. Ja. Och hon frågade där. Så visste jag att det är dräggelse som hon har hamnat i. Du lurte ju inte på... Nej, jag lurte på jobben, nej. Ja. Men Ivan som sagt arbetade på som chaufför. Och hon var nu hemma med tre små ungar. Men... Alltså, kan du fortälla om hur det var en kvardag hvor krøtere var inne og... Hvor skal du se det da? Det var noe sted. Hvor tid begynte du om morgenen, for eksempel? Nei, det var 7 da. 7, ja. Det var en 9 år gammel karl. Begynte med. Og da... Du var en gammel karl? Ja. Ja. Og da var det noen måke, ja. Ja, gikk for han, vet du. Ja. Gjøke. Mjøka for ham? Det var anlegg da, når jeg... Det var anlegg, jeg kjøpte mjøkanlegg da. Ja. Som slapp å bære spånje, kan du si. Spånmjøka, ja. Så det var en mjøkmaskine? Ja. Så var det noe tank da. Ja. Så... Nei, og så var det noe... Så når det var tank da, da er det slutt på spånje? Ja, da var det slutt på jobben min, så ja, til benen. Ja, ja. Ja, da var det det. Så... Foring då att du, nej det var inte så illa när hon var to. Och så begynner på att hon var fem, liksom, fem på sex då. Ja. Jättemycket. Det var kvar dag. Kvar dag. 365 ja. Var det. Ja, inte fridag. Nej, inte fridag. Så var det med småbarnsmoder det. Ja, men det första året, när ungarna var små, då var det Karin Ola sa fjösen. Ja. Ja, själv med jag var inte. Mm. Ja. För det var nog egentligen uppegående där då. Ja. Jag var inte så gammal. Mm. Ja.
Så det gikk noe greit, ja, men det ble noe velstand når vi fikk fellesbete da, vet du. Ja. Da ble det noe fri om sommeren da. Ja, kan du fortelle litt om det, for det var litt spesielt. Det var noen to gårdbrukere på her som gikk. Ja, det var tre gårdbrukere da, Bersson, Rettholm, Lars, Kristian og Ir. Det var noe bare. Odvar var det noe dårlig, ja. Lars. Ja. Når med Trin satsa på å starte beiteløp. Ja, fjellbete. Ja, fjellbete. Man seter med fjøs og hele pakket også. Ja. Så du opplevde litt av en utvikling? Enormt, egentlig. Ja. Ja. Nei, du vet, du kan jo se. Starte mål med biler og veger og produksjon i hele pakket også. Så på 80 år siden det ble stort noen ganger, den kaller jeg. Så jeg taler om kortreist mat nå, men jeg vil ikke si at den er det i noe også, for at da har vi noen slakterier på Molle, vet du. En som slakter han jo hjemme. Ja, det gjorde vi da. Og sendte vi slaktet i tre kasser som den spikret selv, den der. Ja. Som kom på Goserud. Ja. Han lever til meg i Molle på slakterier. Ja. Så nå går alt opp til Trøndelag. Ja. Ja, noe går vel. Alt for mye sentralisering, synes de, ja. Om Gjørsa, den går til... Jo, heldigvis enda her Gjernesvåinn, ja. Berga med Gjernesvåinn, ja. Enda. Der, Så det er ost det går til. Ja. Her, ja. Mm. Ja, men jeg tror vi begynner å... Få en historie. Ja, vi kan jo begynne å sitte her. Det er mye lenger. Men vi må begrense litt til det. Ja.